Hej! Välkommen till kanalen Var redo! I det här avsnittet så tänkte jag gå igenom skidorna. Och de ska sandpappras lite på undersidan tror jag. Kanske käras lite. Framförallt stålkanterna behöver slipas. Här har vi ett par fjällskidor, Försvarsmaktens. De är egentligen träfärgade från början, men för många år sedan så fick jag för mig att jag skulle måla dem vita. Och därför är de vita. Men det är ett par fjällskidor. Och skillnaden mellan fjällskidan och till exempel Vita Blixten är att fjällskidan har stålkanter som i det här fallet är lite runda känner jag. Och sen har den här en sån här stövelbindning då, eller kabelbindning till skillnad från Vita Blixten. Okej, ska vi ta oss en titt då på de här skidorna. Den här tårremmen ser har nyligen fettat in den för att den inte ska spricka när jag tog in den här i värmen. Men den behöver nog bytas ut tror jag. Kanske inte. Bara ha med en reserv i alla fall. Det här var någon civil rem, ser ut som på andra sidan, som är delvis sönder. Sen byter vi ut emot en läderrem, helt klart. De är lite skitiga som skulle behöva göras rent. Kabeln här ser ut som den har, ja den håller ju, men den skulle kunna bytas ut. Ta fram lite sandpapper och kanske. Här lite 120 papper. Det blir bättre. Det är framförallt det främre och bakre partiet på skidan där man vill att det ska vara slätt. För det är själva glidytan på skidan. Här mitt under foten i spannet. Det är där man trycker ifrån. Där är inte så noga för det är där man ska ha fäste. Så om man ska ha glidvalla så lägger man det upp fram till och ner till. Och fästvalla i mitten då. Jag byter till 150 papper. Slipar stålkanterna lite med sandpapper. Det blir bättre genast.
Jag ska se om vi torkar av det där lite med lite terpentin, så får vi se hur det ser ut sen. Nu är det slipdamm och på, så det är svårt att känna hur bra sandpappret är då. Nu är den här skrovliga ytan borta. Så jag tror att det sista jag gjorde med mig efter att jag använde dem förra gången, det var att jag kärade in dem. Men jag tror jag ska testa att lägga på lite kära faktiskt. Det här är vanlig träkära ifrån Biltema som jag använder. Jag använde det förra året i Vita Blixten. Jag vill se här vad som händer om jag hettar upp här, om det kommer fram någon kära. Det gör det faktiskt. Jag lägger på lite så får vi se vad som händer. Jag tror inte jag behöver stryka på så himla många lager kära här. Det man gör när man hettar upp käran, det är att den blir mer lättflytande, precis som när jag gjorde pulkan här. Och det sugs upp då utav träet. Så om man stryker med penseln så här, så känner man att det går lite trögt. Så kan man hetta upp det, så går det jättelätt att stryka. Det räcker. Man ser liksom hur det börjar småbubbla lite i käran när den hettas upp. Man ska inte hetta upp så mycket så att det börjar brinna. Det är helt onödigt. Men det kan ryka lite, det är möjligt. För att kära sådana här träskidor så behöver man egentligen tre saker. Det är träkära och så behöver man någon typ av värmekälla. Det kan vara en sån här värmepistol, det kan vara en gasol eller fotogenbrännare. Det går också bra med en öppen eld faktiskt. Och sen trassel och terpentin. Eller en trasa och terpentin som man kan torka av det överflödiga efter. Det är det man behöver egentligen. Och lite tid. Jag brukar stå ute och kära in skidorna faktiskt. Men det är smidigt att stå inomhus som man kan i värmen. Jag märker att det behövs inte lika mycket värme på skidorna när man är i rumstemperatur. Utomhus då kan man ju behöva dra på lite extra med högre värme då med gasolbrännaren. Nu har jag kärat in båda skidorna. Och det är ett ganska generöst lager. Jag skulle nog vilja att de står så här nu ett tag. Och få dra in så mycket de kan. Sen kommer jag tillbaka och torkar av dem med en trasa med terpentin på. Och så ska jag känna att ytan är slät också. I annat fall så får jag ta med ett väldigt fint sandpapper och dra av eventuella skrovligheter. Hej! Välkommen tillbaka! Nu har det gått ett par dagar och de här skidorna har fått stå här och gotta till sig lite med käran på. Jag har kommit tillbaka ett par gånger och värmt upp och strykit ut käran då, med den här värmepistolen och en pensel. Och på sina ställen, som här till exempel, så har det blivit lite matt.
och även här. Men det är... Så där har ju kärran sugit in lite mer. Och i övrigt så ligger det ett ganska generöst lager med kärra kvar på skidorna. Så vad jag ska göra nu är att jag ska torka av den här överflödiga kärran. För med den här kärran på så blir det ganska trögt att åka skidor. Så testar vi med lite terpentin på. Det brukar funka. Kommer av en hel del överskott. Och jag drar av kärran i skidans längdriktning, så bakåt i åkriktningen så att säga. Då känner jag om det är någonting som tar emot, nämligen i underlaget. Om det är någon, något som behöver åtgärdas på undersidan av skidan. Jag tycker inte att skidorna måste vara helt torra under när man i början på säsongen. Utan det ordnar sig när man är ute och åker lite. Åker man någon kilometer så försvinner den här överskottskärran också. Sån skillnad blev det. Härifrån har jag torkat. Sen om det är små ludd eller skräp eller sånt där som har fastnat i kärran så tar man bort det helt enkelt. Så där. Då vänder vi på de här då. Det som återstår att göra nu det är att fixa två nya tårämmar och ny kabel till kabelbindningen. Och justera bindningen också till kängorna. Då ska vi se. Här har jag förberett nya kabelbindningar. Kommer från Tegsnässkidan de här. Det var faktiskt de enda jag hittade. Fina. Och de här kablarna kommer i olika längder för olika storlekar. Det kan vara bra att känna till. Nu ska vi se. Här heter pulkan. Ger dem en lite extra omgång med vax tror jag innan vi sätter tillbaka dem. Och här är den gamla. Nu ser vi, tar väl ett par stycken här då. Det är lite olika rämmar här. Här är packrämmar till LK70. Rämmar till byxorna, M59 byxor, ett par stycken. Och sen så är det några stycken rämmar till skidor. Rämmarna till skidorna är kraftigare än de som heter byxorna. Jag skulle tro att i nödfall så kan man ta TN59 byxor om det är det enda man har. När man fettar in så kan det vara smart att fetta både på fram- och baksida. Och här uppe vid fästet så är det en svag punkt.
Men faktum är där remmarna oftast brukar gå av, det är ju här vid något av hålen. Så brukar det bli så här torrsprickor. Och jag fettar in både fram och baksida. Och ganska rikligt. Men har en pulkarem här så kan vi jämföra. Så ser vi att de är snarlika. Den är pulkarämmen är lite längre, cirka 5 cm. Och tjockleken verkar vara jämförbar. Så ska man ut på tur med såna här gamla grejer, då kan det vara bra att ha lite reservremmar med sig. Och det behöver ju inte vara läder, det kan ju vara nylonrem också. Men någonting som man kan laga med ute i fält. Och till nöd så kan det gå med snöre eller ståltråd också. Nitråd som är tjockare. Och då är det så att tåremmen, när den är fastspänd, då ska ju den vara utåt den här delen. Så man trär i den från utsidan. Okej, här var det tajt. Naja. Från utsidan och in. Det sättet. Sen kan man ju justera längden på kabeln lite också. Genom att skruva på den här. Så skruvar man åt den här så blir kabeln kortare och blir tajtare. Känns som att det är ganska tajt här bak faktiskt. Puh, så där. Nu har jag tillpassat de här bindningarna också, så gott det går. Och de här stavarna, de har plast här ner till. Men remmen här uppe, handledsremmen. Den är utav läder så den ska få lite fett också. Om den här remmen går av när man ute åker skidor, då har man inget stöd. Det här ger ett stöd så att man inte behöver hålla så hårt om staven när man skjuter ifrån. Så att man måste kunna reparera det i fält om det skulle behövas. Det bästa är om den inte går av helt enkelt. Så, ska vi se. Jag tog fram lite skidor här. Här har vi 3 olika par skidor som Försvarsmakten har använt. Skidor korta, även kallade PV-skidor eller pjässkidor. Och det är skidor som fordonsburen personal, men även helikopter när jag tänker efter. Och det är en träskida som är bredare än den här andra vanliga skidan. Jag ställer den så där bakom kan jag jämföra. Så den är 3 cm bredare och sånt där i alla fall. Och 150 lång. De här är man inte så snabb med.
Men de är jättebra i skogen. För det är lätt att ta sig mellan träd och liknande. Sen har vi då vanliga träskidan, även kallad vita blixten. Och det är en björkskida. Och som har en likadan bindning som den här korta skidan. På det sättet. Och sen har vi fjällskida här. Den har en kabelbindning. Och sen har den stålkanter. Och de här är tyngst utav de här skidorna. De här två är lika långa, men den här väger 5,5 kilo och den här väger 4,6 kilo. Och jämfört då med den korta PV-skidan som väger bara 3,9 kilo med bindning. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar här nedanför. Och som vanligt, prenumerera jättegärna på kanalen. Ha det bra. Hej.